Vi är tillbaka. Vi befinner oss just nu i ett väldigt knepigt läge som vi ofta gör här nere i västra Sverige. Det är is på sjöarna, fullt med vatten uppe på för att det är plusgrader. Och det går inte att isfiska och det går inte att kasta heller för den delen. Så att vi är lite i mellanläge faktiskt. Åarna har väldigt mycket vatten. Så att vi får se vad som händer. Men vi har grävt lite i arkivet här idag. Och vi hittade en film när Gurra utfiskade gädda med flytring. Det är från i höstas faktiskt. Som vi tänkte lägga upp idag. Jag håller på här inne. Nu när läget är som det är. Och jag håller på med en studio. Ska göra ordning en studio. Lägga golv. Sätta upp belysning. Skrivbord. Massa grejer. Det kommer alltså alla mina fiskegrejer kommer vara här inne. Plus det kommer att bli en liten, vad ska vi säga, lite blandat videovlogg-studio. Så att det kommer att komma en del kul material därifrån hoppas jag. Men idag ska vi hänga med Gurra ut när han fiskar och se om man får några gäddor. Ny på kanalen, min namn är Roger och det här är Fiskelycka. Då är vi tillbaka här. Idag befinner jag mig vid ån igen. Jag hade tänkt att fiska lite gädda. Jag befinner mig lite längre ner i ån. Det är lite större, lite djupare och förhoppningsvis lite större fisk. Så är ni nya på kanalen, mitt namn är Gurra och det här är Fiskelycka. Då var vi ute. Då var vi ute igen. Tar och börjar med den som gjorde succé förra gången vi var ute. Liten curly tail. Den svansig. Man kan fiska den långsamt. Vi börjar bara kasta av här. Det finns väl inte att göra. En massa betesfisk som slår i ytan. Längre ut här. Misstänker att det blir djupare där. Ja, vi får se vad som händer. Det ser hett ut här. I alla fall. Så någonting är jag nästan säker på att vi kommer kunna ta. Och här ute går det ut till en 10 meter någonting. Så det är lite djupare än det jag brukar vara. Men det ska nog stå någonting. Betesfisk finns det i alla fall i mängder här. Nej, ingenting på de första kasten. Paddlar vi utåt. Kan gå igenom min utrustning igen. Jag kör en fluorkarbon-tafs på 1 millimeter. Funkar bra för mitt fiske i alla fall. Har aldrig faktiskt lyckats få upp en sån här. Den är runt en 50-60 kanske. 56 cm någonting. Bara till ett sånt här beteslås. Och sen så... Ja. Och sen till lina till det kör jag med 0,30 flätad lina. Och sen så har jag faktiskt en liten pärla här längst upp. Det är ett hett tips. För då finns det ingen svårt att få sönder toppöglan som kan gå sönder lite då och då. Men med det här så finns det ingen risk. Och speciellt bra här när man kanske har spöt i vattnet ibland. Och inte ser när det kommer upp. Så det är ett hett tips. Men vi tar och jobbar oss utåt mot det djupare partiet av sjön. Sen kör jag, skulle kunna säga all around spö 8,4 fot tror jag det är. Och kastar upp till 140 gram någonting. Så det är ju i min mening till mitt fiske är det nästan perfekt. Sen är det ju andra som föredrar andra prylar, men det här funkar bra till mitt fiske. Och sen en ganska relativt grov multirulle. Jag gillar inte riktigt haspel så jättemycket. I alla fall inte till det tyngre gäddfisket. Det tycker jag nästan. Och speciellt när det är kallt så här. Det blir en rätt fin snäpp på fingrarna när man kastar så här tunga drag. Så jag trivs bra med en multirulle. Alltså det är betesfisk precis överallt i ytan just nu. Så en och annan gädda måste det stå runt om.
det här stimmet. Oh, där satt den. Dagens första. Nej, inte stor, men det är en fisk. Alltid kul. En fisk, nya platser. Nya bet. Nej, inte nytt bete. Men tjockis var den. Så, lätt att kroka av. Snabbt, lätt, smidigt. Så, ta ett litet. Oj, oj, oj. Någonting stort har varit i. Här på en. Man får gå tillbaka. Jaha, senare. Så, där ja. Nu kan jag säga det efter att ha haft fingrarna i blött. Det är kallt. Det är kallt som satan. Men vad gör man inte för att få komma ut och fiska lite? Kallt. Men vi får se vad vi kan ta någon till här. Se ifall det står något mer. Förhoppningsvis lite större. Men det är första för dagen i alla fall. Så det är alltid kul. Får se ifall det var någon mer med att leka. Jag säger det är lite lugnare ström här ute där åfåran kommer in. Så jag vet inte om det är positivt eller negativt. Vi paddlar utåt lite mer. Eller så kastar vi inåt. Ifall det står någon gädda här längs med kanten. Om man håller fingret på linan så som jag gör nu. Så känner jag hur betet ligger neråt mot botten. Och man kan även känna i linan när den slår i botten. Och även bättre om det kommer ett hugg. Medan det dalar neråt. Det är ett bra tips att hålla i linan. Bara med fingret så här. Medan man låter det dala neråt. Så här slår jag ner botten. Just nu kör jag det här väldigt bottennära till att börja med. Sen fiskar jag det mer i pelagialen lite senare. Men jag börjar med ett kast. Så jag fiskar in rätt nära botten. För ofta står fisken nere på botten och lurar. Herregud vad det vakar fisk. Den lägger ett kast ungefär exakt lika samma ställe. Väntar ett par sekunder. Och så kör jag hem det mer i pelagialen. I frivattnet så att säga. Och det har i alla fall funkat bra för mig. Om man tittar där så ser man där borta att årfåran kommer in. Gör det här som ett bakvatten och där åker den ut igen. Så det går både åka uppåt och neråt här. Men jag tror uppåt blir det ännu lite större. Men det är lite grundare där. Eller ja, grundare. Det går ner till en 8 meter i alla fall. Men här går det ner, jag tror ungefär där jag står just nu att det ska vara en 10 meter någonting. Så det är djupt. Och en väldigt viktig grej när man är ute. Ja, speciellt så här i flytring, men i allting ute på vattnet. Ha på er flytväst. Det är en billig livförsäkring. Sen där betet är väldigt fint när man gör hårda ryck så här. Så glider ut som nästan ett jerkbait lite. Och det kan vara väldigt här. Ibland. Och sen också variera er i intagningen. Veva aldrig bara helt monotont. Jag vet inte om ni har kollat på en fisk som simmar. De simmar nästan aldrig i en spikrak linje rakt fram, utan de rycker och drar lite åt sidan. Så veva inte bara så här hela tiden. Visst, det kan ju fungera. Jag säger inte att ni inte kommer fånga fisk på det. Men ni kan nog öka fångstchanserna om ni varierar lite. Så ryck lite i betet. Kör snabbt, kör långsamt, stanna upp. Vevstopp kan vara väldigt viktiga här så här på vintern. Så kallt så att det har till och med börjat bildas is i spöglena. Då vet man att vintern håller på att komma. Det blir riktigt kallt om fingrarna. I alla fall den högra, för den har varit i vatten. Så det är ganska självklarligt. Så då får fånga en stor fisk så jag får puls. Få upp värmen på det sättet. Det är bästa sättet att få upp värmen igen.
att ha en stor fisk. Och nog det största tipset jag kan ge det är att skaffa såna här ullhandskar. För de håller även värmen även om de blir lite blöta. Så även om de är blöta håller de ändå värmen väldigt bra. Så det är nog nästan ett av mina största tips när det är så här kallt. Och sen också, var inte rädd att ta på sig för mycket. Det är bättre att man har på sig för mycket kläder än att ha på sig för lite. För har man för mycket kan man bara ta av sig något plagg. Så det är nog alltid bättre att ha på sig för mycket än för lite. Och det gäller allt fiske nästan. Eller allt utomhus. Sport under vintern. Och just här där jag paddlar nu känner jag att det är lite ström. Och det bästa när man paddlar igenom ett så här strömfåra, det är att kasta ut i kanterna där det blir bakvatten och slackvatten. För gäddan är lat. Speciellt så här nu på vintern. De vill inte göra åt mycket energi. Och står de i kanterna behöver de inte göra av mycket energi. När en fisk kommer ner här nedanför i strömmen kan de bara simma ut och klippa dem väldigt lätt. Vi testar något litet annat. Vi testar en sån här tror jag. Vi börjar med den i alla fall. Nu tror jag det kan vara bra att downsizea lite med. Men vi börjar med den här så får vi se. Se ifall de vill ha den. Ifall det kan vara något som passar deras smak. En kedjig. Tror nog de flesta känner igen vad det här är för något. En stor paddel. Får riktigt fin gång på den här. Riktigt fin viggande gång framåt här. Så jag ser nu, den har inte riktigt det droppet jag vill ha. Då brukar det gå att dra så här. Så kan man få den gången man vill ha. Men jag ska säga det börjar bli väldigt kallt. Oj vad det börjar vaka nu då. Det verkligen vaka jättemycket. Då borde det stå någon liten gädda i närheten. Eller liten, ja vi har den stora. Det står en stor gädda här någonstans. Fundera, här inne ser väldigt fint ut. Ser lite grundare ut här. Så här ser det fint ut och kan köra med en liten hybridbete eller tailbete. Någon liten Macnio eller något. Fundera på om jag ska göra det. Kan man också köra väldigt, väldigt långsamt och det kan nog vara nyckeln. Vi tar och gör så faktiskt. Jag menar vad kan gå fel? De vill ju inte ha det här i alla fall. Så det är bara leka sig fram tills man hittar något. Testar ett sånt här. Tailbete är väldigt bra. Man kan köra det väldigt långsamt och det tror jag kan verkligen trigga igång dem. Oj. Har vi en sån här grej med. När man har så här tycker jag bara det är lättast dra tills det tar stopp. Och sen bara peta ut öglan som är över linan så brukar man få loss det rätt lätt. Nej, jag vill få ner den lite till och då ska jag testa en grej. Testa att sätta på ett litet päronbly längst fram. På, vad kan det väga? Knappast 5 gram kanske. Så borde man kunna få ner den lite till. Vill man jag tycka i alla fall.
Tror du även det kommer fiska fint ner på droppet? Ja, det där går fint. Det går jättebra. Nu får jag ner det lite mer. Tycker det går lite grunt, speciellt nu på den här tiden. Gäddorna ligger gärna och trycker vatten. Där hade jag en. Jag twitchade 2 gånger. Då smällde det. Jag får vi testa igen. Och jobba sig vidare. Där satt den. Det här är en liten en. Väldigt liten en. Väldigt liten. Man vill ha den. Galen är han i alla fall. Väldigt liten en. Och så. Liten gädda. Rätt fin. Fina färger. Så gå tillbaka. Väldigt grunt. Det kanske är det där de står idag. Kanske är relativt djupt. Ja. Stora delen av dem i alla fall. Vi paddlar upp oss. Det börjar bli väldigt kallt. Om fötterna. Jag tror nog det blir bra om jag rör mig uppåt. Det var allt för idag. Det blev några gäddor. Det var kul. Men det kändes trögt. Glöm inte kika in shoppen. Vi har kepsar, vi har tröjor. Så syns vi i nästa video. Hej då. Ja, det var allt ifrån Gurras fiskeäventyr ute med flytringen. Man blir ju lite sugen nu på att åka ut och fiska. Det är helt klart. Men vi är ett mellanläge nu så att det är vad det är. Det bara gör det bästa av situationen. Vi får se vad vi hittar i arkiven eller om vi kan komma ner och fiska lite havsöring i Skåne. Det är inte så mycket att välja på faktiskt. Men vi syns snart igen. Tack för att titta.